Hej, välkommen tillbaka igen. Det här är Nick Agrian. Jag ska lösa uppgifterna i matte 2 böcker av Holmström. Det handlar om problemlösning av undergradsfunktioner, eller funktioner i alla fall. Okej, ska vi titta på den första uppgiften. Så här är ett företagsvinst Y i miljoner kronor. Beskrivs sen formen Y är lika med negativ 0,3x upphöjt till 2. Addera med 12x, där x är tiden år efter år 2000. Och frågan där är i A, vilket år är vinsten störst? Så om jag skulle kunna visa bara det här är negativ, så har jag egentligen, ser ut så, den som vi letar efter är den som är högsta punkten där. Och det är ju symmetrilinjen vi pratar om. Okej? Så jag kommer att lösa symmetrilinjen. Så om jag skriver om funktionen, y är lika med negativ 0,3, x upphöjt till 2, addera med 12. Och när vi löser den högsta punkten där, eller den här punkten, eller den där punkten, det är bra att y är lika med 0. Så om jag skulle skriva den så att det blir en ekvation, 0,3, x upphöjt till 2, addera med 12x, jag missade x där, lika med 0. Okej, så dividerar ju båda led med negativ 0,3. Negativ 0,3. Även här, negativ 0,3. Okej, ni behöver inte visa, men det är bra att göra det. Okej, då har vi 1 där, så har vi x upphöjt till 2. Så tar jag med, om vi förlänger det med 10 då, så har vi 120 dividerat med 3, där är vi 40. Negativ 40x är lika med 0. Så om vi tittar på här nu då. Det finns två sätt man kan göra den här. Den som vi kallar nollproduktsmetoden eller PQ-formeln. Så om jag tar med nollproduktsmetoden så har jag gemensam faktor som är x. Så är det x, så tar jag med 40, är lika med 0. Så har jag x sub 1 är lika med 0. X sub 2 är lika med 40. Varför? Därför att jag ska visa här. X minus 40 är lika med 0. Så X sub 2 är lika med 40. Så i mitten där så har vi X är lika, symmetrilinje är 40 genom 2. Det är 20 år. Då har vi, den här är symmetrilinje. Linje. Och då vet vi redan när det är symmetrilinje, då vet vi redan att det är den högsta punkten. Så nu kan vi använda vår funktion nu, så har vi y är lika med negativ 0,3. Ah, vilket år bara? Och jag gör b nu här. Och sen svarar jag på a sen. X som är 20. Multiplicerar med 20 upphöjt till 3. Addera med 12 multiplicerar med 20. Så har vi negativ 0,3. Multiplicerar med 400. Addera med 24. 240 då. Så då har vi negativ 12 eller 120. Därmed 240 är lika med 120 miljoner kronor. Okej, så i B svaret är 120 miljoner kronor. Och i A är det ju 20 år efter 2000, så det måste vara 2020. 20.